Starta galoppen nummer 1, Hell Patrol. 2 Ingo inleder bra. 3 Born Unicorn långt ut kommer 5 Vikens High Yield. Där kommer 6 Final Dream. 7 Adde SH. Körning på bred front in mot den första svängen. 2 Ingo är invändigt. Vikens High Yield nummer 5 i andra. 6 Final Dream i tredje. Ute i banan också. Nummer 7 Adde SH som femte. Nummer 3 Born Unicorn. 2 Ingo uppvaktas av 5 Vikens High Yield. Som är på väg att ta över täten. Då har vi ny ledare i form av 5 Vikens High Yield. Då kommer omedelbart attacken från nummer 3 Born Unicorn. 5 Vikens High Yield har nummer 2 Ingo i ryggen. Fram i andra spår nummer 3 Born Unicorn i tredje spår. Längre ner nummer 8 Zaptigiri Falco. Därefter i andra spår nummer 7 Adde S. Och 500 meter gick på 09,9. Och då backas 8 Zaptigiri Falco. 5 Vikens High Yield leder 3 Born Unicorn på utsidan. 7 Adde S och andra ytter. 2 Ingo finns i rygg på ledaren. Trea på inne nummer 6 Final Dream. Tredje utvändigt nummer 3 Rotate. 4 i andra spår nummer 11 Bear Time som i sin rygg har nummer 4 Ivory Di Quattro som har femte utvändigt. 4 på inne nummer 10 Sio Tom Jet som följs av nummer 12 Sokolain invändigt sedan nummer 1 Hell Patrol avslutar i andra spår nummer 8 Zaptigiri Falco samtidigt som varvet passerades på 12,9. Mindre varvet återstår då. Det är 5 Vikens High Yield som har täten. 3 Born Unicorn finns på utsidan. 2 Ingo ryggledaren, 7 ADS och andra ytter. 3 invändigt nummer 6 Final Dream. 3 utvändigt nummer 9 Rotate. 5 Vikens High Yield uppvaktad av nummer 3 Born Unicorn. Bättre fart på loppet och ut på den sista långsidan. Kort galopp i kön för 4 Ivory Di Quattro som försöker. Ny galopp för 4 Ivory Di Quattro som har långt fram. 7 ADS och andra ytter. 2 Ingo ryggledare, 9 Rotate, 3 ytter. 5 Vikens High Yield leder jämsides utvändigt nummer 3 Born Unicorn. Nu kommer via tredje spår nummer 9 Rotate, 2 i andra spår 7 ADSO, 2 i tredje spår nummer 11 Bear Time. 5 Vikens High Yield uppvaktad av nummer 3 Born Unicorn. 3 Born Unicorn i andra spår har kopplat greppet här när vi svänger emot upploppet. 3 Born Unicorn har mindre än 100 meter kvar och har ett klart kommando tillsammans med Örjan Kihlström som kommer att vinna. Nummer 3 Born Unicorn.
Då har vi resultat från det nionde loppet. Här gick segern till nummer 3, Born Unicorn. Uppförd av Tobias Persson Rosenqvist i Stockholm. Ägd av Caramera aktiebolag i Bjärred. Tränad av Daniel Redén och kör till seger av Örjan Kihlström. Närmast före nummer 11, Bear Time. Och tredje platsen till nummer 9, Rotate. Ordningsföljd lopp 9 alltså. 3, 11, 9. Born Unicorn ägs av Caramera AB Bjärred och Simon Hagen bland annat. De vinner flygfraktsloppfinalen i silverdivisionen. Och Simon, kom upp här. Grattis. Tack så mycket. Vad har du för puls? Men den är väl helt okej nu. Var lite högre för någon minut sedan, men nu är det bra. Vem är du? Vem jag är? Simon Hagen heter jag. Äger en häst hos Daniel. Ut och kör mycket och så. Finns inte så mycket att säga. Och är det att äga Trave som vinner en final inom STL? Det är fantastiskt. Den här hästen är fantastiskt bra. Alltså. Jag har följt honom sedan han var liten. Han var först hos Tarsan och tagit hand om han själv. Och Ninni som sköter han nu gör ett fantastiskt jobb. Men det är jättekul. Fantastiskt går det. Och när loppet blev som det blev, var du någon gång orolig? Nej, men det är klart, man blir alltid orolig. Det är jättebra hästar möter såklart. Men jag vet att han är stark och på det sättet han har varit på slutet det såg bra ut. Men det är klart, när man får döden så är det ju, man ska vara bra om man vinner därifrån. Speciellt när det är finaler på V75 och STL. Och nu är han i gulddivisionen. Det är rätt häftigt. Ja, det är väldigt häftigt. Jäkligt stort faktiskt. Det här är riktigt kul. Stort grattis. Tack för det. Simon Hagen säger det om... Det här är ett citat nu, så jag får ju svära. Simon sa, fy fan vad bra han är, och du säger verkligen. Ja, grym sa jag till och med. Han är jättebra faktiskt. Det, men Silver är ändå rätt så tuff klass. De är inte så dåliga de andra heller. Och gör hela loppet själv och vinner lätt med krafter kvar. Så att han är verkligen bra. Ska man kunna vinna ett sånt här lopp med krafter kvar? Ska man. Det är klart att det finns ju hästar som är starka och bra. Han här är väldigt rejäl liksom och väldigt okänslig för positioner. Han bara tuffar på. Han har liksom utvecklats lite hela tiden tycker jag. Från att ha varit bra så har han blivit ännu bättre. Styrka pratar vi om. Är det hästens främsta vapen? Eller tror du att han kan ha andra egenskaper nu när han är uppe i gulddivisionen som vi kommer få se mer av? Ja, det är klart att han är inte jättestartsnabb och speeden är väl inte heller som de snabbaste så att säga. Så det blir ju styrkan att få leva på, men det är klart att han kan ju säkert gå en ganska rejäl sista 7-800 om det är så. Det är inte, säkert inte så att han måste gå döns varenda gång förhoppningsvis. Han är uppe i högsta klass inom STL nu. Hur tror du han kommer hävda sig bland andra guldhästar? Ja, kapacitetsmässigt så duger han jättebra, det tror jag. Men det frågetecknet är väl då i och med att han är lite långsam från början. Och det kan ju såklart bli lite strul för han ibland när han inte riktigt hinner med från början till slut. Men som sagt, rent kapacitetsmässigt så tror jag han står sig väldigt bra. Stort grattis! Tack, tack! Örjan Kihlström säger det om Born Unicorn. Born Unicorn, Örjan Kihlström!
Och nu, mina damer och herrar, så är det dags för dagens dubbeltips med Tony Persson. Och vi välkomnar Tony upp i vinnarcirkeln. Tony ska gifta sig och har sin svensexa här idag. Så nu är det ju